Jo, jag såg ditt långa här mejl. Det är nästan lättare att prata live. Digitaliserade fotografier måste hänvisas till vilket arkiv? Japp. Och där är vi jätteduktiga på det här som är Wikidata. Du är inne i Wikivärlden förstår jag. Och jag har ju gjort, nu ska vi inte skryta, men jag har gjort en del. Och då är det ju, den kan jag ta förresten. Så vi lägger ju in Fredrik, som kan funka där. Vi lägger ju in på Wikidata. Så lägger vi in referenser. Jag vet inte hur mycket du är inne i den här världen då. Men här har jag gjort då till exempel en kyrkogård. Så har jag ju pekat ut var de här personerna finns. Och de personer som finns har ju då fotografier. Så det är fotografier på dem. Och sen kan man då titta, har jag gjort olika sökfrågor med olika länkar. Så det här är liksom Adolf Fredrik kyrkogård. Och i den här hade jag då gravbild, namn och så vidare. Och Wikidata finns numera i någonting som heter Wikibase. Och det de håller på med nu, det var utvecklarsnack, eller vad säger man? Ja, det var någon typ av utvecklarna berättar, så ska vi säga, så det inte låter som jag utvecklar den. Igår, och det är att man pratar om ontology reuse. Så det betyder att i Wikidata-världen, om vi går ner på herr Fredman, så när jag ska skapa någonting här, då kan jag ju säga vilken församling det ska vara. Han kanske brukar bo i Brännkyrka, finns det där. Och då går den ju ut och hämtar det objektet. Tar man ner Wikibase, då får man idag en helt tom Wikidata. Men det som kommer nu är ontology reuse, så då kan du peka på Wikidata och få det här va. Så det är fantastiskt snyggt. Så om vi går och tittar på, och det är det man skulle vilja ha. Att vi pekar ihop oss på något sätt va. Om vi går och tittar på Gävle kyrkogård, där jag håller på att göra en större tanke för att få ordning på. Det är något fel idag. Att digitalt museum, jag tycker faktiskt inte de är så bra, men digitalt museum har ju sin värld. Men vi är så dåligt hopkopplade. Så vad jag gjorde här, det är att det här är Gävle kyrkogård. Så då har jag nu fått in kanske 190 personer här. Så då betyder det att den där graven här är Per Muren. Så har vi bild på honom, gravbild. Och sen har jag länk till Digitalt museum. Och tanken i Digitalt museum är ju egentligen att den här personen här, det här är en bild, eller egentligen inte är det en bild, utan det är en container som kan innehålla flera bilder. Nu är det ju ett va. Men går vi och tittar på, ja, nu ska vi se, nu försvann allting. Vi kan hoppas att det är någon kändis som har gjort den här bilden, för det är oftast fotografer som de är bättre på. Här ska vi se. Här finns en fotograf. Nej, det var inte heller bra. Vi tar Carl Larsson. Gävle. Han var då en gubbe som de har köpt loss nu på Länsmuseet. Så de har köpt loss 1 miljon bilder. Så det är helt galet. Och då har vi ju honom här. Tror jag, så att han har gjort det. Och här heter han då Carl J. Larsson. Och det vart inte riktigt rätt det heller, tyvärr. Men här har de beskrivit honom och hans yrke och vad han gör. Men sen har de då en fast punkt. Och här har vi honom där i alla fall.
Så då börjar vi koppla ihop samma som. Och det är det jag skulle vilja se mellan alla aktörer. Mellan Svensk Biografisk Lexikon och så vidare. Och så vidare. Så jag har ju kopplat på rätt mycket saker här. Så här har vi då gamla kyrkogården. Och då är det den här referensen. Troligen så har vi... Ja, inte här i alla fall. Men vi har även gravstens inventering har gjort en egenskap. För man skapar egenskaper. Digitalt museum är en egenskap, den där då. Och sen så har vi att han är hovfotograf. Det finns i död- och begravningsboken, så det har jag kopplat ihop då. Och det är liksom ett belägg för det. Och då säger vi att det här är samma som. Nu är Riksarkivet, det händer ju inte mycket där tycker jag, va? Det är liksom tragiskt. Du kan säga maka, gravort. Så det här du säger att man ska koppla med digitalt museum, jag tycker inte det händer någonting där heller. Jag har ett annat fall som jag ska trötta dig med hur de skickar jättedålig information till Europeana. De skickar alltså 1,3 miljoner objekt ner till Europeana. Och kontentan för att de gör så fel, det är att när man går in och tittar på Carl Larsson så... kommer alltså fotografen Carl Larsson och konstnären Carl Larsson blandas ihop. Det är liksom så enormt dåligt. Så jag har skrivit en lång harang om det. Och felet är att inkompetens rent ut sagt. Det som finns i Wikipedia med Wikidata är 100 mil längre fram. Även fast det är ganska geggigt ibland. Då. Men just det här att koppla ihop... Och det jag ser nu i hembygdeband det är ju att det börjar ju bli som en Wikidata light. Om man ska vara snäll. Vi har ju 7000 egenskaper och det är 4000 externa. Men går man in och tittar här så ser man ju då att det finns en koppling till Wikipedia. Så det är lite spännande. Och nu har jag även pratat med vad nu heter, Bertil, jag kommer inte ihåg vad han heter. Och han snackade om att vi även skulle lägga in distriktskod och sockenkod. För felet att koppla, det här är ett litet problem, att koppla till Wikidata, det är ju att i Wikipedia så blandas ju artiklar. Så heter man Carl Larsson så blir ju antingen blir en artikel en huvudartikel. Och det är det väl för konstnären. Men så kan man ha samma som och då har man ju så här... disambiguation, jag vet inte vad det heter på svenska, namnförgreningssida, ja. Och då betyder det att när man första gången skrev en artikel Carl Larsson med K, då kanske det var den gubben och sen har man börjat lägga på sådana här för att man ska slippa det. Går man ner i Wikidata så har man ju inte det problemet, utan då får du ju ett nytt nummer, men då ska den och den vara unik då. Men det här med referenser och sånt. Så jag har ju lagt in massvis med referenser för församlingar och så vidare. Så det skulle jag skulle ha gjort det idag men jag orkar inte. Vi håller på att koppla ihop nu då. Så distrikten finns då kopplade till bygdeband. Där. Men då säger jag till honom att han borde också kanske ha distriktskoden som är mer stabil. För... inte bara det här. Och han har då kur i det och det ska han få nya. För det har pekats fel, säger jag. Men det finns en superanvändare som heter Yger. I Wikivärlden. Wikipedia-världen. Och han bor i det här. Och han är väldigt bestämd. Vilket är bra då. Så här har han nu kommit på. Vilket jag tycker stämmer rätt bra. Att distriktet ersätter... församlingen. Och församlingen, om vi nu kan hitta den, där ersätter socknen. Och den ingår i kommunen från och med 71. För det var väl då det var reformen då. Och sen har vi gjort, vilket som är lite fel då, att vi har gjort... lagt en punkt i kartan då, som är kyrkan förhoppningsvis. Ja, det var det. Nu såg jag att Lantmäteriet
har gjort sakna, men han Anders Yger tycker inte det är bra med de gränserna och så vidare och så vidare. Så vi får se vad som händer. Men här säger man då att det ersattes 2016, Bergviks 1914. Så det bröts väl ut då. Så det är ju jättesnyggt gjort, va? Hur han håller reda på saker och ting. Och där har vi då även Svensk porträttarkiv. Då kanske jag kan gå hit. Så det är ju en sån här grej som jag slängde en boll till dem nu. Problemet jag ser med gravstensinventeringen är att det är ingen... Jag har varit och pratat med dem. Pratat med en jättesnäll tjej, men det känns inte som det händer så mycket i den här världen med Släktforskarförbundet. Och jag har försökt, jag har föredrag där och några lyssnade och några var intresserade av det här med länkad data. Men det är ju svårt. Här har vi de kopplingar vi har till Svensk porträttarkiv i Wikidata-världen. Så vi har Hugo Odenberg som är den här artikeln. Han finns också då med i Svensk biografisk lexikon som vi har som en egenskap. Och sen har vi en egenskap till Svensk porträttarkiv då. Trodde jag. Jag vet inte varför jag får så här. Det var ju inget bra alls. Eller är det bara jag som är dum? Jag tror att det var en gammal sökning jag gjort. Jag tror jag ändrade urlen. Nu ska vi se här. Där. Svensk porträttarkiv. Boff. Ja, den tog bättre. Och då kommer vi till gubben. Och där har väl också gjort, det har jag inte gjort, att jag länkar tillbaka. Det brukar jag göra nu. Men det snyggaste är ju att länka på i det som heter Wikidata och Sparkle då. För då kan jag ställa frågor till andra. Så det är ju väldigt fascinerande. Och det som är framtiden är ju då att man ska börja hämta grejer. Så sent som i går, jag tror jag skrev det jag nämnde ju det också i den här gruppen. Så börjar man nu titta på att där vi har referenser i Wikidata. Så ska man då försöka hitta andra referenser. Vilket är lite spännande. För det går att göra hur mycket som helst. Jo, det jag tänkte komma till som jag inte kom till. Förlåt att jag så hoppade. Det är att vi har börjat också i bilderna. Och det är därför Wikibase är så intressant. Förlåt att det blir mycket nu då. Men du verkar vara inne i det här. Om vi går och tittar på det här med Gävle. Ska vi se om vi har den här. Här, Gävle gamla kyrkogård, så sa jag att vi hade kopplingar till Digitalt museum. Så det var 124 personer som är kopplade till dem. Och det är lite fel, för man har det som heter kultur, jag vet inte om jag pratar färdigt om det. Man har ett lager under där personen ska vara definierad. Man säger att det här är en viss person och sen så sätter de i sitt lokala system och säger att nu lägger vi upp Carl Persson eller vem det kan vara, Adolf Grape. Och så gör vi en auktoritet för det. Men museerna har inte blivit duktiga på det. De skriver rätt bra och de verkar gruppera ihop bra i sitt system. Men eftersom det skickas, de förstår inte vad det ska användas till, så det är lite tragiskt. Men går vi och kollar på herr Grape nu och då hoppas vi att han har en bild. Och den tror jag tyvärr inte är ifrån Digitalt museum. Nej, den är från Svensk porträttarkiv. Ska vi se om vi hittar någon som är Anna Grape då, det låter bättre. Så har jag tagit ner någon bild där. Jo, så då har vi Anna Grape och det är XLM. Det kommer från Digitalt museum. Då har vi alltså lagt in den här bilden och då ligger bilden i Wikimedia. Och det som har hänt nu då, det är att man har gjort det jag sa förut, att man har en egen Wikibase, en egen Wikidata för bilder.
Så det här är, så skriver jag bygdeband här. Då går den iväg bort till Wikidata och hämtar vad som finns där, va. Så då finns det bygdeband.se. Och då kan jag klicka på den, så flyger jag så bort till Wikidata. Så då återanvänder jag i Commons det som finns i Wikidata. Och det här gör ju då att man kan ställa sökfrågor på vad som finns i bilden. Och vad du kan också göra är att du kan börja... Det här är väldigt nytt nu då. Så du kan börja säga att i den här bilden så finns det ett stycke kvinna som heter Anna Grapa. Då kan du positionera var i bilden det finns. Och det här vore ju enormt spännande för bygdeband. Att man börjar lägga upp alla bygder och kyrkor och så vidare, va. Jag pratade med han Björn hette han, som utvecklar det här. Att vi har ju bra information om kyrkor. Jag gjorde ett litet sån här hack. Så nu har jag lagt in att hon finns här. Och då går man ut hit och tittar. Och då finns det då i JSON i databasen. Att det är relativ position. 19% in, 15% ner. Och så är det 57% lång. Så det här är relativt då. Den här rutan. Och där, det här går ju då hämt också programmatiskt. Och det jag tycker är så fel då. För det som händer här nu. Ska vi se om det går att titta på det här. Jag är tveksam. Nu ska vi puff, får vi göra en gång till, tror jag. Där kom det något. Jo, där stod det bara. Nej, men vad satan i gatan. Här borta ligger det. Puff. Så då ligger bildens metadata i det som heter JSON. Och där finns det då text. Men det finns också att det här är samma som Q419. Så det som borde hända är ju när man lyfter en bild ifrån bygdeband in till Wikimedia. Eller Wikimedia-plattformen över till sig. Eller från digitalt museum över till sig. Eller någon annan. Det är ju att all den här metadatan kommer med. Jag lyfter rätt mycket nu från digitalt museum. Problemet är att du måste skriva om allt. Du måste förstå... copyrighten och sånt, och det är ju nästan omöjligt att förstå. Och tittar man på Libris och sådär, de kör ju också ett länkat datasystem, men de hänger inte alls med. Jag ställde, nu hoppar jag igen, förlåt. Jag ställde frågan till dem, hur har de tänkt sig att integrera med er? Vad heter de? Kundo. Där. Och det kommer ju inte bli något svar. Men jag känner dem rätt. Jag har ställt 1000 frågor till dem förut. Och det finns inga visioner, va? Nu ska jag säga senaste. Då är väl jag som har gjort. Det händer ingenting här, va? Så när jag frågade dem. Här nere nu. Nu dyker bygdeband upp med en ny modern plattform och snyggare kartor. Känns som Libris, alltså biblioteket. Borde kopplas in i detta. Att en hembygdsförening enkelt kan hitta vilka böcker som beskriver saker i deras närmiljö. Och vi kommer som steg, ja, och så vidare. Och tvärtom, att när man ska göra alla de här hembygdsgrejerna om torp och allting, så borde det kunna finnas någonstans så att de är intresserade. Men jag tror att dagens bibliotek är döda. De kan inte hyra in folk som är duktiga. Jag kan ju visa vad vi gör. Och vi gör alltså... Så här ser... Nu ska vi se. Så här ser ändringsströmmen ut från Wikidata. Det här är alltså objekt som ändras i Wikidata som ligger och skjuter. Och det som är så helt... Det är alltså att någon har nu gått in här och gjort, skapat 26 april för när marockanska kriget var. Här la man till Pat Wright på namn för engelska. För vi har ju stöd för alla språk, eller 190 språk, va.
Det är det som är så fantastiskt. Det här är väl bara på engelska då. Ja, det finns på austuriska, men de har inte knyckt engelska i alla fall. Och här finns det beskrivning i alla fall på har någon gjort en bot på kinesiska och så vidare. Va? Och jag kan ju alltså göra så här. Nu tar vi någon bättre. För allting är ju inte textsträngar, va? Utan det är ju objekt. Så då har vi Nobelgubben och jag är inloggad och får jag svenska. Och sen gör jag Joslang. Här kanske du kan redan, vad dum jag är. Och så får jag på kinesiska då. Tjo, Alfred Nobel. Och det är ju jättekult tycker jag. Och så ska ju min trötta dator kunna reagera på den där och så stoppa in där. Så söker jag på Alfred Nobel och så får jag träff på honom. Va? Och den är språkoberoende och det blir samma sak då med bilderna. Så är jag på Commons, nu vet jag inte, jag har aldrig testat det här, men jag gissar att det är så. Och gör så där. Så händer ingenting. Jo, och då frågar han, vill jag ha bilder? Och då här fritextsöker den inte då, utan då så söker han alla som har det där objektet i sin bild. Så den här bilden här har då depikt motiv Alfred Nobel. Och jag gissar att hade jag gjort... Hade jag gjort så här så får jag kanske upp det där på kinesiska. Ja, så det är ju jättesnyggt. Ja, men det behöver kopplas ihop massor. Och det här med folkdräkt, det är ju svårt har jag insett. För det är, du har ju massvis med olika dräkter och så vidare. Va? Men någonstans måste man börja. Tyvärr gäller det att hitta vilka som är duktiga. Och nu tror jag Bygdeband har bra fart på sig. Och vi kan hjälpa dem från Wikidata-sida. Svenskt porträttarkiv är duktiga. Riksarkivet tyvärr, jättedåliga. De har ett projekt som heter Tora som är lite intressant. Lantmäteri tveksam till. Libris inte alls duktiga. Och så vidare. Va? Så det är så svårt att få någonting hända i den här världen. För det är ingen som... Man har fel kompetens och inte samma driva. Tyvärr. Men det är min personliga idé. Ja, men hör gärna av det och jag skickar väl över lite grejer till dig. Det har varit långt det här.